Nästan som en yeti. Pia, det är ett ytterst sällsynt djur. Och han är den snällaste i hela världen. Ja. Mega häftigt. Den måste jag få tag på. Jag är jägare. Jag jagar. Vi måste gömma honom. Var är han? Kusten är klar. Kom. Var är yetin? Bäst att du säger det nu. Loco.